acho que ele vilhou de riso. Se è vado. Perché non è che tu tieni che poi. Io tieni che poi per notte. Io mi tiro non dico per me. E io niente. Io ho niente. Che mi sia sempre. Jag kommer jag aldrig förlåta. Min blivande fru. Det här är vår sommar. Det kan inte vara över än. Folk får tro vad de vill. Jag behöver inte så mycket. Man väljer inte ett öde. Man har dem. Och man kanske misstror. Men man väljer inte.